Är det fel eller bara fult att bryta den fjärde väggen i videos på sociala medier? För musiker som spelar på sitt instrument, inte för personer som pratar eller förmedlar något med sin röst. Plus, vad ska då fokus ligga om inte in i kameran? Han har påmint innan om det här med fjärde väggen. Ja, är det vedertaget? Det är det nog inte. Du får gärna säga något om det. Ja, men i teatersammanhang, eller? Ja, men mest från början kanske. Så pratar man om någonting som heter fjärde väggen. Fjärde väggen är då... Om man tänker att det är väggar på sidorna, två stycken, och sen vägg längst bak. Så fjärde väggen är den mot publiken. Och att bryta fjärde väggen, det är att gå igenom den liksom överenskommelsen som de som är på scen har med de som tittar på de som är på scen. Att man blir privat, pratar man också i teater om. Så att man kanske har en scen... Men det finns... The Office är ett jättebra exempel på detta. Ja, som är låtsas... fjärde väggen. Ja. Så alla som inte har sett varken brittiska eller amerikanska Office kan pausa och se 13 hela säsongen. Sen komma tillbaka 2026. Se resten av det här. Ja. Nej, men där är det ju väldigt tydligt. Det är en scen som utspelar sig. De är båda gjorda dokumentärt. Jag har faktiskt inte sett brittiska. Jag har bara sett amerikanska. De är ju, alltså, amerikanska är jättebra. Ja. Men den brittiska är lite bättre, tycker jag. Är det sant? Alltså? Ja, jag tycker det. För vi försökte börja titta på brittiska och bara... det är ju Ricky Gervais. Olika... Ja. Det är olika, men ändå samma. Ja, exakt. Men, jag tror att har man liksom fallen in love med Steve Carell och liksom hela den biten, så kan det vara svårt. För den är lite glåmigare. Om jag minns rätt, den brittiska. Ja, liksom lite dyster, ja. Liksom. Den är, det är så här, utanför liksom någon engelsk stad. Deppigt. Ja. Och den amerikanska är lite mer färg i tv, typ. Så det kanske är, i alla fall, där är det så, det är inspelat dokumentärt. Och sen helt plötsligt så är det en blick in i kameran. Där någon kommenterar då med blicken det som precis har hänt eller sagt. Det kanske är en pinsam situation, någon tittar in i kameran och tänker... okej, okay. Och sådär. Och det är en kommunikation med oss då, tittaren. Och det är då att man bryter fjärde väggen. Och jag blev faktiskt utskälld en gång av en regissör som sa, för jag ställde frågan, är det här då vi bryter fjärde väggen? Och då bara, vi finns ingen fjärde vägg! Wow. Alltså verkligen skrek ut liksom. Det finns ingen fjärde vägg! Tjena. Och jag bara, shit, herregud liksom. Och då menade ju han att, tror jag, om jag förstår det rätt, att vi måste sluta behandla teater som en icke-kommunikation som vi sen bryter med kommunikation. Så såg han på det, tror jag, om jag minns rätt. Alltså att vi framför någonting. Det här, så här ser han på då, att tesen bryta fjärde vägen. Vi framför någonting och sen ibland så kommunicerar vi. Då menar han, skit i det. Vi ska alltid kommunicera. Det finns ingen fjärde vägg. Medan att bryta fjärde väggen, tror jag, snarare används som ett sätt att göra det tydligt när man pratar med publiken, när man kommunicerar direkt. Så att jag har fått stötta på båda. Men i det här sammanhanget då? Sociala medier då? Vad var frågan? När är det okej? Det är just att det känns som en liten, som jag förstår det, så det känns som en lite ny och modern grej. Och inte de som bara pratar, utan de som spelar, alltså, som lite grann han själv gör. Exakt. Alltså Anta James är en fantastisk trummis och gör utan tvekan de snyggaste trumvideosarna, tycker jag. Rent fototekniskt. Och han spelar fantastiskt. Spelar sjukt bra. Och det är så snyggt, alltså du vet, man bara såhär, vilka snygga trummor han har. Och det är så snygg vinkel, och så bra ljud också. Och så rör det sig, och så bara, tänka på. Ja. Men så det finns ju en kontext där som han pratar om, som är kanske för honom själv. Och fjärde väggen i den kontexten tror jag inte finns, hittar jag på nu. För där är det redan en kommunikation. Alltså trummorna blir ett sätt att kommunicera över den, liksom, inom parentes, väggen. Det blir redan en kommunikation när man börjar titta på det klippet. Ja, du menar så, ja. Det är liksom jag vet ju att jag tittar på det klippet och vet att det finns inget manus. Alltså så här, nu hittar jag på. Men det finns liksom inte en story jag ska följa.
Och sen helt plötsligt bryter han den storyn genom att just det. Titta in. Han skickade något klipp någon gång. Just att det var människor, en trummis då, som hade tagit isär symbolerna och pukorna lite grann i mitten. Mm. Och att fokus på kameran låg väldigt nära. Och att den trummisen tittade rakt in i kameran samtidigt som att han spelade. Det blev en väldigt mycket så här en modern... det är väldigt ovant att se det, tycker jag. Ja. Det blir liksom en och det kan bli liksom att varför tittar de på mig? Jag är också lite van vid att se många trummisar är lite så här för sig själva bla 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 bla, och så finns det ju jättestora undantag då, till exempel som jag har stått på scen 500 gånger och spelat jätteutåtriktad trummor där man är längst fram istället, då är man i ett band mer. Men det är ganska vanligt att många trummisar liksom är för sig själva, har fokus inåt och låter trummorna kanske göra jobbet eller sådär. Men det blir ju en helt ny, kan den personen titta på mig genom kameran? Det blir väldigt nytt och kanske ovant och nervöst. Lite överväldigande skulle jag tycka. Ja, men det kan det nog bli. Att som tittare så, det är inte jätteofta jag tittar på YouTube-klipp och är 600 pers Nej. Ihop. Nej. Och då kan det bli lite överväldigande. Är du på en konsert så är du ju som publik oftast flera som delar på... den uppmärksamheten, eller om man ska säga. Det är någonting som är väldigt spännande på scen. Där allting som jag som är på scen förstärks, jag vet inte hur många gånger, utåt. Som jag står och spelar en låt och inte stirra, men om jag tittar någon i ögonen, är så mycket starkare än om jag är på en cocktailparty och liksom vilar ögonen på någon i 2 sekunder och sen tittar vidare. Ja, precis. Det förstärks monumentalt liksom, på scen. Så där skulle jag kunna tycka att det skulle bli lite svårt att ta hand om som tittare på ett YouTube-klipp om någon bara stirrade in i en kamera. Ja, det är speciellt alltså. Jag tänker även på andra, men också vanliga gitarrister som vet, de står i sin egen värld. Vet du, och så plötsligt så är det någon som verkligen går in rätt i kameran liksom, och verkligen så här... Det finns ju något gäng, som jag inte vet vad de heter, som har gjort en grej av det. De spelar liksom typ, jag lovar att du har sett det, jag vet inte vad de heter. Unga killar spelar typ funk, liksom. Uh-huh. Och tittar in i kameran, överdrivet stelt. Och det svänger jättemycket, liksom. Ja. Och så är det bara, de är helt... Ja, just det, 2 stycken. Ja. Det är ofta så här hemma hos, eller i ett hotellrum. Och de är totalt stilla i bricken. Just det. Och det svänger jättebra och allt det där. Just det. Stockholm, ni som är i Stockholm, ni får läsa på lite grann vad det är att svänga då. men de har gjort en grej av det. Just jag ska stirra in i kameran och spela svängigt. Det finns ju så sjukt roligt. Det finns ju en snubbe som dyker upp i mitt flöde ibland på Facebook som lagar mat. Ja. En turkisk snubbe tror jag. Och han, det är ofta uppspeedat i tempo. Har du sett det här klippet? Ja, han är lite rakat huvud tror jag så här, väldigt uppspärrade ögon. Extremt glad. Så står han så här och bara liksom ler. Och så står han och häller, du vet, 6 liter ris ner i en grej. Jätteglad. Ja. Och han tittar aldrig på vad han gör, vilket är liv. Jag blir rädd varje gång. Så står han och hackar liksom grejer. Är det han slänger grej bakom också? Nej, det är inte han. Klart om det är han. Men liksom det hackas. Titta inte. Skrapa ner en gryta. Hackar. Tittar inte. Jag bara, du kommer skära upp alla ådrar du har haft liksom. Och så kommer han någon gång med en typ ett lamm, så här flott lamm på axlarna. Ja. Ur bild in, ler jättemycket. Hadum! Slänger ner den på en eld, tittar inte, tar smör 6 liter, dimper ner. Och så här, och det är också lite så här. Ja. Vad är grejen här? Ja. Det är ju någonting med det. Och det är samma sak med de här 2 snubbarna som det är någonting med det som är det nytt då som gör att jag blir lite precis. Jag blir så här, vad ska hända nu? Eller liksom... tänk de snubbarna som de spelar likadant men de diggar lite. Jag hade kanske inte tittat lika mycket på det då. Nej, precis. Det kanske är grejen att det bara det är total stirr. Eller hur liksom? Ja, precis. Men jag vet inte. Ja. Ja, den som är först med det får väl något att göra. Men fjärde väggen är ju en intressant grej som man ofta pratar om i teater. Det hade varit intressant att veta ifall så här, gemene man pratar om fjärde väggen precis. På ett Zoom-möte.
Exakt. På jobbet liksom. Nej men exakt, jag tror att mer att folk har drabbats av det, men de kan inte sätta finger på vad det är. Jag känner mig uttittad av det här klippet, eller jag känner just som att jag blir naken av detta. Och så då kanske det är att det är det som har hänt liksom, att den personen som har gjort videon har verkligen gått in för att nå över skärmgränsen. Precis, och skulle man titta på Nimo utan att de bryter fjärde väggen åt sina konstigt. Där är ju hela premissen att du ska... Det ska vara som att ni tre gör Nimo ihop idag. Exakt, exakt. Det är Bengt och Malou och du. Det är ni tre som gör det. De bara, hej, vad kul att du kunde komma. Ja. Hur är läget? Ja. Ja, det är bra, säger du, fast du säger ingenting. Nej. Och de går vidare. Ja, vi lagar lite mat här. Ja. Gud, vad trevligt. Ja. Vad blir det idag? Ja, vi har med oss en stjärnkock. Jaha, vad kul. Hur smakar det? Smakar jättegott. Tack, hej då. Ja, precis. Hela idén är ju där att det ska vara... Det är ju envägskommunikation, men det är låtsas att det är tvåvägskommunikation. Man liksom företar att, åh vad gott det här var. Mm. Ja, det var det, tänker du. Ja, precis. Eller det ser jättegott ut. Ja. Ja. Bra fråga tycker jag. Jättebra fråga. Jag tror vi kommer att återkomma kring den. Säg frågan en gång till. Är det fel eller bara fult att bryta den fjärde väggen i videos på sociala medier? För musiker som spelar på sitt instrument. Inte för personer som pratar eller förmedlar något med sin röst. Och plus då, vart ska då fokus ligga om inte in i kameran? Ah. Alltså, ja, är det fel eller fult? Det är två stycken negativa skulle jag säga. Ja, men precis. Om jag bara liksom går till min gut-känsla. Ja. Fult eller fel eller fult? Alltså jag kan tycka att massvis med trender, till exempel på TikTok och sådana där galna prylar. Alltså jag har en love-hate relationship till TikTok kan jag säga. Det kan vi prata om en annan gång. Det finns mycket, där är folk, det ska man veta. Men det är på crack tycker jag. Skitsamma. Det är väldigt mycket av det som händer där är ju exakt detta. Det går rakt in. Man ska bli påverkad, man ska luras och tro saker. Folk tittar rakt in i kameran. Det är väldigt liksom visuellt allting och sådär. Det kanske är liksom det nya. Fel eller fult. Jag tror att det är i traktens ögon igen där. Det behöver inte vara fel och det behöver inte vara fult. Mm. Jag tror att det handlar om har man hittat en liksom ett sätt att göra sina videos. Finns ett bättre ord för det. Ett ideal. Har man hittat ett ideal som man tycker om och tror på och klarar av, så tror jag att man ska fortsätta med det. Precis. Det tror jag. Och jag tycker ju att Antons videos har verkligen hittat något eget. Ja. Kolla in Anton James Productions. Vi kanske länkar en skiss. Det gör vi. Självklart, Anton. En grej på en sak. Det ska han ha. Vi länkar en grej. Nej men precis, det är en intressant fråga. Absolut. Man kanske, mitt i en trumvideo kanske det, jag skulle tycka att det var lite malplacé. Mm. Men om det var en separat video så skulle det väl vara... Det är så ofta som händer, är inte det? Att det är så här... Hey you guys! Och så sitter någon med en cymbal. I'm now playing HHX. Jag kan inte vara med det. Nej. Jag spelar nu på de här cymbalerna. Och det jag tycker om dem, bla bla bla. Bla bla bla. Promota. Klipp. Ja. Trumvideo. Hugga det. Bort. Precis. Det är exakt. Liksom inte... Stirr, klickade. Nej. Hej, tack. Precis. Det skulle inte... Eller ja, det kanske skulle funka. Jag vet framtiden, inte. Framtiden.